Kee Persliden gick nyligen i pension. Hon har dyslexi och har under alla år i yrkeslivet kämpat med läsningen. Nu har hon äntligen fått tillgång till appen Legimus och i och med det tillgång till en ny värld av berättelser. Länge så har jag haft lite, har haft ganska jobbigt med att läsa, och även fast jag jobbat som lärare på högskola så har jag kämpat väldigt mycket och fått ont i huvudet när jag har läst och sådär. Men jag har inte hittat något tidigare som har hjälpt så, för när jag var uppe inne till exempel på hörböcker i biblioteket så var det böcker som inte jag ville ha. För jag ville jättegärna läsa böcker om berättelser. Berättelser är ju, talar till mig mycket. Men jag hann ju aldrig med det, för jag hade nog med böckerna till skolan som lärare. Och då i våras när vi bara gick in där i vårt eget bibliotek så sa vi som det var, att vi har prövat olika saker. Finns det någonting, för nu är jag pensionär, så finns det någonting? Och då började de berätta om Legimus. Så att, då blev jag jätteglad. Jag blev så glad så jag började storgråta på biblioteket. Det var jätteskönt. Det bästa är ju att jag kan ladda ner då och få de böcker som jag tycker om. Och sen så kan jag ha det i köket och jag sätter på den. Så att jag har ju den på mobilen då. Och då kan jag jobba och lyssna. Men det bästa för mig egentligen är när jag sitter ner. Och vi brukar ha, eftersom jag inte jobbar nu, så kan jag sitta på förmiddagar och läsa. Då kan jag sitta och läsa och lyssna och läsa samtidigt. Och det är jätteskönt att göra, för att då går det in. För jag, därför att jag har haft svårt att läsa, så har jag ofta valt lite djupare litteratur. För då behöver man inte läsa så mycket. Utan då kan man liksom på det sättet få ganska mycket av en bok om man läser bara ett litet stycke. Men om jag då liksom, och därför så är det oftast lite djupare böcker jag har vana på det då. Och det kan vara psykiatri eller psykologiböcker, och det kan vara, ja, många olika sorter så. Men då om jag tittar samtidigt så förstår jag. Alltså det går in mycket mer. Tidigare har jag ju läst lite grann av Dostojevskis böcker, Karamazov och Brott och straff och sådana. Men nu de senaste böckerna jag läste är hon Alexandra, som jag aldrig kan säga, Alexandra Alchevich, någonting. Hon som var Nobelpristagare från Ryssland. Det är helt fantastiska böcker. Alltså, otroligt. Jag skulle aldrig orka läsa dem, tror jag. Alltså, själv, utan lyssna på. Och jag tycker det är så bra personer som läser det hittills. Nu har jag ju inte gjort det så länge. Jag började ju våras. Ja. Så, men det är otroligt inspirerande att få lyssna på de här böckerna. Jag har ju böcker inlagda här, och då så sätter jag ju på någon av de här. Jag trycker på den. Nu. Allt du behöver veta. Nosework. Allt du behöver veta. Av Helena Linde och Britt Nylund. Trisha inte bara säger det. Hon känner det verkligen. Då kan jag se att det är gult här samtidigt. Hon har påmint väl om hennes fina skolbetyg och alla de lärare som tyckte om henne. Här på det gula läser jag alltså med ögonen, och sen så lyssnar jag med de här. Men det som är bra här också, tycker jag, det är ju det här att de går tillbaka till referenserna också när de läser upp. Så varenda referens så uttalas, även om det är på ett svårt språk på något vis, alltså svårt akademiskt språk, så läser de upp alla referenser. Och jag tycker det är jättebra, för det kan ju vara väldigt värdefullt. Och det går långsamt. Och det tycker jag också är jättebra, så att man hinner att smälta allt man läser. Och sen kan jag bara stänga av. Så. Och sen kan jag bara klicka ner. Så kan jag gå dit tillbaka igen. Så. Jag tog det aldrig på allvar att jag hade dyslexi. Jag vet inte om jag sa det från början, men jag har ju dyslexi. Utan det upptäckte jag ju tillsammans med studenter, att när de hade dyslexi och vi ordnade för dem, så kom det också då en specialist, eller två specialister om dyslexi, som till våran skola. Och jag insåg då att jag har ju det själv. Och sen åkte jag dit och fick en test. Och då då sa de det, att det har du. Så att liksom,
Men så tog jag inte det på allvar ändå, för de sa liksom att ja, men du har ju nått tillräcklig utbildning så att du behöver ju inte läsa mer. Någonting så, för deras inställning, för de var ju mest intresserade av studenter. Så var det. Men sen så har jag väl inte gjort det efteråt heller ordentligt. Utan jag var väl, alltså jag var så mättad av att läsa så jag orkade inte ta i det riktigt, tror jag. Så att under arbetssituationen så orkar jag bara läsa det som var nödvändigt för studenter.